Tjena, jag heter Mikael Olsson. Jag älskar att animera och för tillfället håller jag på att göra ett projekt åt film i Sörmland. Det är en instruktionsfilm som går ut på att lära barn att animera. Stop motion, som tekniken kallas, innebär att man skapar rörelse genom att ta bild för bild. Processen är väldigt tidskrävande eftersom man måste flytta gubben en liten bit för varje gång man tar en bild. Som jag sa så är det väldigt tidskrävande, man måste verkligen ha tålamod. Men i slutändan så är det verkligen värt det, och jag hoppas att de som ser filmen tycker precis likadant som jag. Det hoppas jag också.